much. Hej och välkomna till No Arms Challenge. Det är jag, Lennart, som är här och jag ska nu med Hannas armars hjälp sminka mig till Spindelmannen. Vi har innan detta började satt upp mitt hår så jag inte ska få för mycket klägga i det. Och har en padda så jag ser hur det blir. Den är där, ja. Och nu, ja, jag känner mig redo. Vi kör igång här och jag tar en röd svamp och doppar den lite vatten. Och så ska vi se att jag tar en blå, nej inte den blå, där har jag en röd, den här är röd. Och jag doppar så att det blir vatten och ska då ta detta i mitt ansikte. Ska vi se här, så där, och så, ja det här blir bra alltså, så ja. Ska vi se här så att det börjar, ja där uppe i pannan, ja, oj då, oj då. Ja, jag blir röd, oj, ja det här blir bra. Ska vi se, jag tittar oj det är nästan i örat men det går bra. Så jag duttar på lite här på näsan också, ja. Så och under ögat då. Vi ser, ja men vad tycker ni, det ser ganska, jag blir röd där. Ja. Nu tar jag en ny svamp här i en annan med nytt vatten och nu ska jag ha, ska vi titta här, jag ska ha vitt runt ögonen, vitt runt ögonen. Nej, den har vi, jag får ta den. Nej, den är rosa. Det är under den röda. Nej, den är orange, det vet jag. Nej, den är svart. Ska jag ta, nej inte röd igen, utan jag tar den, ja, den vita ska jag ha där. Den. Man får tala om för sin hjärna vad man ska tycka. Ja. Så nu tar jag den vita här och duttar på med en ny svamp där som är faktiskt ganska bra. Och så ska jag ta så att det blir vitt runt ögonen här nu. Nu ska jag blunda. Oh, det kommer ju. Ja. Okay. Och så andra ögat. Ja, det är ganska nära. Jag kan ju bara kolla i paddan hur det ser ut. Ja, jag ska nog ha lite, nej, jag ska nog ha lite mer vitt tror jag. Där har vi den. Så ja, och nu tar vi lite mer vitt. Runt ögat, åh jag får blunda, ja det är bra, och så andra ögat, så där ja, bra, mycket bra, nu ska jag säga, ja men det här är jätte, det här blir bra, det ska alltså bli spindel, vad ska vi göra nu, nu ska jag ha en pensel, penseln har jag lite mer, där ja, penseln, och svart färg, den är orange, nej jag tror inte blå, inte, den är grön, jag tror, nej den är rosa, den är röda, och den, nej där är det, nej lite längre mot mig själv, är den svarta, där ja. Kom igen, svart, bra. Där är svart. Perfekt. Och nu ska jag ta och ta på en pensel där och köra på svart. Du, det är någon sorts plast på den där som måste bort. Den är oöppnad tror jag. Alltså på själva färgen. Ja, nu tar jag bort. Den är helt ny nämligen så att man får ta bort skyddsplasten. Så, bort med den bara. Bort som vi säger. Och nu tar vi blinken. Nu ska vi göra sträck, Spindelmansträcken här då. I pannan med. Och runt ögonen. Okej, jag blundar här nu så ska vi se när jag... Där jag uppe i tinningen blir jättebra. Och där har vi sträck i pannan. Ja, här är så bra. Och där sträck. Och, nej, så på kinden går också bra. Ja, så där. Jajamän. Många sträck. Jag skulle, ja, jag ska ta och måla också runt mellan det vita på ögonen. På utsidan där. Så att det kan säga. Så tinningen kan också. Åh, in i ögat. Jätteskönt. Så är det. Ja, okej. Och nu, handen, jag får säga till mig, det kan, handen petar på paddan så att vi får igång den. Den är, nämligen, oj där. Så där händer ingenting, men det går bra ändå. Vi får kolla i tvn, eller vad heter så ska jag, in i ögat och ner på hakan. Så ja, ska vi se, vad tycker ni, är det likt eller är det inte likt? Ja, men jag tycker det är ganska bra. Jag tror vi ska nöja oss med detta. Och vi tackar för att ni har velat titta på detta. Och nu ska jag titta mig lite noggrannare i spegeln på toan faktiskt. Eller i paddan där. Bra, så vi tackar för detta. Och önskar er en trevlig fortsatt dag. Hej då!